Att jobba med mångfald blir väldigt viktigt. För hur vet jag vad som är värdefullt om 100 år? Är det mina ekar som då har vuxit? Ja, då är de 116 år gamla och de ska bli 150 år gamla. Eller är det mina masebjörkar? Alltså vet jag inte, och därför så planterar jag alla möjliga trädslag. Och i all den här mångfalden så trivs ju både djur och människor. Och fåglar och rådjur och älgar. Och det blir en mångfald också vad gäller både människor och djurliv.